Okej, men jag hälsar alla välkomna som i alla fall har dykt upp hittills till det här webbinariet i ekosystemtjänster att se naturens gåvor för att nå ett hållbart skogsbruk. Och ja, jag heter Therese Romasp och jobbar på Länsstyrelsen i Blekinge inom projektet Grip on Life. Utgör även en av 4 temaledare inom samma projekt. Och det här webbinariet utgör en del av Länsstyrelsen i Blekinges arbete inom projektet Grip on Life IP. Tillsammans med någon som lever, verkar och har intresse i Mion och Lyckebjörn, 2 av våra större vattendrag i länet, så har vi startat upp en samverkansprocess där vi tillsammans ska försöka få fram en åtgärdsplan per år som ska skapa förutsättningar för en hållbar Mio och Lyckebjörn. Och vi hade en första workshop i november 2019 där vi träffades och diskuterade bland annat vision, bevarandevärden och påverkan på de bevarandevärden som vi pekat ut per år. Och den ursprungliga planen var ju då att arrangera workshop nummer 2 nu i vår, där vi då bland annat skulle diskutera ekosystemtjänster. Men på grund av rådande omständigheter vad gäller coronapandemin så fick vi tänka om. Så därför tänkte vi att vi försöker få till ett webbinarie istället. Där vi i alla fall kan prata om det här med ekosystemtjänster kopplade till vatten och skogsbruk. Och detta gjorde ju också att det möjliggjorde ju för oss att bjuda in fler än bara den här själva arbetsgruppen i Blekinge då. Så därför har vi även skickat ut inbjudan till hela partnerskapet i Grip bland annat. Som man sedan har spridit vidare i sina organisationer så att det har funnits möjlighet till många att anmäla sig. Och för att då få verkligen bra bakgrund och information om det här med ekosystemtjänster och hur kan man tänka vid ett vatten när man som skogsbrukare eller hur man ska bruka sin skog vid vatten och sådär kopplat till just ekosystemtjänster. Så har vi med oss 2 experter på ekosystemtjänster och skogsbruk. Det är Louise Hård och Segerstad från Alba Eco och sen har vi Mikael Karlsson från Forestry som ska hålla i det här webbinariet. Så att återigen varmt välkomna och jag lämnar nu över till Louise och Mikael som får berätta mer om innehållet för workshopen och eller webbinariet och berätta mer om sig själva och lite spelregler och så för mötet. Tack så mycket Therese och jätteroligt att vara här och jätteroligt att se alla tänkte jag säga. Men jag tänkte faktiskt alldeles strax be er sätta på era videos för en liten kort stund här i början. Men först så kan ju jag och Mikael presentera oss. Jag heter Louise Olof Segerstad och jag jobbar på en förening som heter Alba Eco. Och vi har funnits i drygt 20 år och vi jobbar med forskningskommunikation väldigt mycket tillsammans med Stockholm Resilience Center på Stockholms universitet. Och i det arbetet så har jag då jobbat med ekosystemtjänster egentligen ända sedan jag började där någonstans 98-99. I och med att den forskargruppen som föregick Stockholm Resilience Center jobbade med ekosystemtjänster tidigt under 90-talet. Eller 80-talet redan. Och sen har jag också suttit med i den statliga utredningen som kom 2013, en SOU då, som hette Synliggöra värdet av ekosystemtjänster. Som var ett underlag som gick in i den proposition för biologisk mångfald som väl kom några år senare. Jag inte kan numret på. Så jag brukar prata om ekosystemtjänster ibland. Så här i teorin och sen är man ju gärna utomhus och även brukar jorden på olika sätt och njuter av de räckliga tiva ekosystemtjänsterna. Ja, och sen så när jag fick den här frågan så tog jag med mig då Mikael Karlsson som är mycket mer skoglig än jag. Så över till dig Mikael. Tack så mycket. Ja, vad roligt att vara här. Mikael Karlsson heter jag. Jag är här från Ecoforestry Foundation som arbetar med att sammanställa kunskap, sammanställa och kommunicera kunskap rörande ekosystembaserat skogsbruk. Alltså hur vi kan bedriva ett skogsbruk som ger utrymme för ekosystemet. Även där vi bedriver skogsbruk i större utsträckning än vad som är fallet idag. Och mer om det kommer jag att berätta senare. Så kul att vara här. Kul att se er allihop. Så, tack så länge. Så, ja. Ekosystemtjänster, väldigt kort namn. Det fanns ett längre namn. Men det handlar ju om att vi ska idag prata om
kopplingen mellan skogen och människors välbefinnande. Och då kommer ju ekosystemtjänster in som ett begrepp. Och jag ska bara nämna den här bilden som jag inte kunde låta bli att lägga som första bild i min presentation. För att egentligen, mycket av det här handlar ju om att tänka i helheter. Och den här bilden togs fram av en konstnär på uppdrag av ett stort forskningsprogram som fanns under ett antal år men som nu har avslutat, som hette IGBP, International Geosphere Biosphere Program. Och de länkade då ihop många forskare från olika discipliner, och det är därför den här bilden ser ut så här. Det var oceanografer, hydrologer, terrestra ekologer, urbanforskare, och så tittade man just på flödena mellan olika system. Och de kom med en stor rapport 2005 tror jag det var, som hette Planet Under Pressure. Och man lärde sig otroligt mycket om Earth System Science, som man kallar det för, då man kopplade samman de här. För annars så har det varit så mycket oceanografer jobbar med sitt, men vad händer mellan hav och atmosfär till exempel? Så att jag tycker att den här bilden är fascinerande, och den är väldigt högupplöst så man kan liksom dyka in i det, men ni ser att det finns liksom DNA-spiraler och kristaller och sådär ner på partikelnivå. Och det är ju lite där vi kommer röra oss, i helheterna men också mellan små delar och stora delar. Så ett kort, bara för att få en genomlysning av upplägget för det här webbinariet. Jag kommer prata om ekosystemtjänster i lite grund sådär. Vad är det och varför pratar vi om det? Och då kommer ni också få en liten egen reflektion kring ekosystemtjänster. Och det här är ju då i den här nya världen något som vi har gjort som gruppuppgifter tidigare. Men nu får ni göra som en egen liten reflektion. Och sen så dyker vi in lite mer om ekosystemtjänster, både kring vad det ligger någonstans i policies på, både i Sverige och internationellt, vad kommer det ifrån. Tre stora forskningsrapporter kommer jag berätta om, och tre väldigt konkreta exempel på ekosystemtjänster. Och sen har vi tid för frågor. Och så kommer Mikael ta över talarpinnen och berätta om skog och skogsbruk och nuläge, hur det ser ut globalt och i Sverige. Och sen så beskriva mer kring det här ekosystembaserat skogsbruk, som sen också då leder in i just ekosystemtjänster i skogen specifikt. Och så har vi tid för frågor och diskussion därefter också. Men självklart som sagt så får ni gärna ställa frågor om det är någonting under tiden som känns oklart. Så. Då börjar jag med den här bilden, och den börjar jag nästan alltid med, för att det här skriver liksom en utgångspunkt, en avstamp, varför jag håller på med det jag håller på med, varför Alba Eko håller på med det vi håller på med, och också varför Stockholm Resilience Center håller på med det de håller på med. Och jag, för det är mycket deras forskning då som vi jobbar med. Mänskligheten är en del av biosfären och formar den från lokal till global skala, historiskt och i framtiden. På samma gång är mänskligheten fullständigt beroende av biosfärens förmåga att upprätthålla mänsklig välfärd och utveckling. Och biosfären är ju det här tunna skiktet som bilden visar runt jorden där liv finns. Och ekosystemtjänster är ett begrepp som har tillkommit för att tydliggöra det här beroendet, och genom att tydliggöra i bästa fall också göra oss bättre på att förvalta de ekosystem och de resurser som ekosystemen ger oss. Så, ekosystemtjänster, vad är det? Och så den här bilden då var vår framsida på utredningen som jag nämnde om synliggöra värdet av ekosystemtjänster, där vi modifierade Da Vincis bild. Ja, jag har ju redan avslöjat att jag gillar helhetstänkande. Så att, hur gör man en fisk? Brukar jag ta som en sådär startpunkt och tanke kring ekosystemtjänster. Så att man faktiskt ser systemet. För naturligtvis så kan vi säga att en gädda är en ekosystemtjänst, eller en producerande, kommer från en producerande ekosystemtjänst. Men vad är det som gör att den finns?
det är ju också funktionerna och processerna bakom. Och vill man så kan man ju faktiskt börja nysta i just hur gör man en fisk. Vad är det för saker vi måste ha på plats för att det ska bli något? Men mer konkret definition då på svenska. Ekosystemens direkta och indirekta bidrag till människors välbefinnande. Och den här var den första, kan vi säga, svenska definitionen som kom från liksom myndighetshåll. Och det var då Naturvårdsverket som kom med en stor rapport 2012. Jag gillar att också ta ett annat perspektiv. Och det här citatet kommer från Chief Oran Lyons som är en First Nations... vad heter det? Ordförande höll jag på att säga. Ja, i en amerikan. Och när han föreläser i Berkeley i USA. What you call resources, we call our relatives. If you can think in terms of relationships, you are going to treat them better, aren't you? Get back to the relationship because that is our foundation for survival. Och det kan vi väl säga att just relationship, alltså sambanden och förhållanden mellan olika organismer och dess biotiska eller abiotiska miljö, de liksom ekosystemen, är ju någonting som skapar ekosystemtjänster. Och det kommer komma upp under min presentation just också, hur olika världsbilder lite grann ställs emot varandra med det här begreppet ekosystemtjänster. Men då tar vi en lite mer formell definitionsslide igen då. Så att det kom en stor rapport, Millennium Ecosystem Assessment. Den pågick mellan 2000 och 2005. Och jag kommer ge lite mer om den sen. Men då lades de här fyra kategorierna av ekosystemtjänster fast. Och försörjande är ju då varor som vi får från ekosystemen. I det här fallet en del grönsaker och nu ska jag inte låtsas att jag vet vad det är på andra bilden där. Men varor från ekosystemen, provisioning services på engelska och timmer, olika fibrer. Kulturella ekosystemtjänster är en annan kategori som ju då är väldigt mycket kopplar till spirituella värden. Det är ju många religioner som har starka liksom, kopplingar och bas i olika natursystem. Men också rekreation och ren bara vetskapen och uppskattningen av att veta om att det finns vilda djur där ute. Eller på närmare håll för den delen. Reglerande ekosystemtjänster. Processer och funktioner som gör att mycket annat också fungerar. Pollinering räknas som en reglerande ekosystemtjänst. Men även en del vatten och buffrande av vatten. Räknas som en reglerande tjänst. Och sen i botten så ser ni finns ju då de stödjande tjänsterna som behövs för de övriga tjänsterna. Och sen är de här inte helt skarpa gränser för att ibland så definieras de stödjande tjänsterna är ju typiskt så här fotosyntes eller jordbildning. Men i vissa fall så kan de ligga som kan vissa ligga som reglerande. Hela de stora näringscyklerna som jag brukar ha som exempel på den här nedre bilden med kretslopp av vatten och kol och så vidare. Och det är lite olika vart de hamnar i olika kategoriseringar. Och det finns långa, långa listor på ekosystemtjänster och hur de ska definieras i underkategorier och sådär. Men det här var en kort första överblick. Och då vill jag komma in på varför ekosystemtjänster och varifrån kommer det här begreppet. Ja, det har funnits tidigare, jag menar redan Platon sägs det beskrev hur skogarna runt Medelhavet när de försvann så påverkades vattenkvaliteten. Så att man har ju naturligtvis haft vetskap och kunskapen om det och då fanns det någon formulering som han använde. Men annars så brukar jag starta med den här boken som kom 1981. Extinction, the causes and consequences of the disappearance of species av Paul och Ann Ehrlich. Och då, den här boken inleds då med ett kapitel om varför är det så viktigt att vi stoppar utrotningen av den biologiska mångfalden. Och då
tar de upp fyra skäl, och det är då etiska skäl. Vi har inte rätt att utrota de här arterna. Estetiska skäl, det är ju en skönhet som ska få finnas. Och sen så kommer vi in på de två då som blev ekosystemtjänster. Och det är då direkta nyttor från ekosystemen eller från den biologiska mångfalden. Och indirekta nyttor från den biologiska mångfalden. Och de direkta nyttorna kallades ju då för ecosystem goods. Och de indirekta kallades för ecosystem services. Och sen när den här Millennium Assessment som jag nämnde kom, då slog man ihop ekosystemvaror och ekosystemtjänster till bara ekosystemtjänster, och så hade man då provisioning services, alltså försörjande tjänster, blev en kategori då som motsvarade ekosystemets varor. Och ett annat sätt att gestalta den biologiska mångfaldens grund och roll för ekosystemtjänsterna är den här infografiken över ett Jenga-spel, och det är säkert många av er som har spelat det här, och man ska ju plocka bort träklossar utan att välta det här tornet, och som ni ser på bilden så utgör ju då botten av tornet av olika organismgrupper. Det är svampar, det är däggdjur, det är fisk, reptiler, groddjur, fåglar och så vidare. Och sen så står det, har vi en stad högst uppe på då, och då så står det: mänskligheten beror av ekosystem som beror av den biologiska mångfalden. Och det här kopplar jag också till begreppet resiliens och sårbarhet, som inte kommer att beröra så jättemycket, men vi vet ju att en högre mångfald möjliggör en starkare, en större robusthet, en högre resiliens, för att en högre mångfald innebär att vi kan svara på en störning på flera olika sätt. Om vi bara har en art och det kommer en sjukdom som sprider sig, då, förlåt, om vi bara har en art som utför en viss funktion i ekosystemet, så är det sårbart för ifall det kommer en sjukdom. Men om vi har flera arter så innebär det en försäkring eller en förmåga, en större förmåga att buffra alla olika. Om det är flera olika arter som utför en funktion, så dör förhoppningsvis inte alla dem ut i en eventuell sjukdom som sprider sig. Så att den biologiska mångfalden är också en otroligt viktig försäkring för framtiden. Och ofta när vi pratar om, eller ofta, jag ska inte säga det, att det, jag kan i alla fall känna att ibland, ofta i vanlig nyhetsmedia i alla fall, så känns det som att biologisk mångfald kanske framförallt tas upp i termer av rödlistade arter. Vilket ju är ett viktigt fält och en viktig indikator. Det som också vi behöver bli medvetna om, det är ju vad människans utbredning på jorden innebär. Och det här kommer från en artikel då som kom 2018, där man räknade på människans biomassa. Alltså biomassa är ju när vi mäter och väger en hel organismgrupps totala vikt. Så vad är mänsklighetens vikt då på planeten? Och i den här studien som kom, då har man tittat på det däggdjur och det fåglar. Och av alla däggdjur på planeten så är vi människor 36%. Så 36% av däggdjurs biomassan på jorden är människor. 60% av biomassan. Och det betyder att det bara blir 4% kvar som är vilda djur. Så att den är för mig en, liksom, heter det, en ganska chockerande hög siffra, för det är ändå det finns en föreställning om hos mig, och jag tror hos väldigt, väldigt många, som alla blir ganska förvånade när man ser de här siffrorna, att där ute finns det ändå massa älgar och lejon och zebror och ekorrar, men i själva verket så är det bara 4% av alla däggdjur. Och på motsvarande siffra då för fåglar så är 30% av världens fågelbiomassa
är vilda fåglar och 70% är då kyckling och andra fåglar som vi har som djuruppfödning. Så det är också en, tycker jag, viktig aspekt av biologisk mångfald, att se volymen av mänsklighetens närvaro på planeten. Vilket inte ska tolkas som att det är fel, men vi måste ju bli medvetna om vad det innebär, den storheten. Så. Jag tycker att det är jätteviktigt att inte skuldbelägga oss själva, för att jag tror inte vi kommer någonstans med det. Men vi måste samtidigt med öppna ögon se hur vi formar systemet och sen ta kloka beslut. Så, när vi har kommit så här långt så tänkte jag att ni ska bara själva få klämma och känna lite grann på begreppet ekosystemtjänster. Med den här frågan, har du varit beroende av naturen idag? Och en kort ord om den här bilden, det är ju som ni sagt ser Manhattan, och halva bilden är Manhattan och ja, övriga delar av New York så som den ser ut idag. Men den andra halvan är ifrån ett projekt där man har The Manhattan Project som har då försökt visualisera och återskapa hur man tror att Manhattan såg ut när var det James Hudson han hette som gav namn till Hudsonfloden, kom seglande på 1600-talet. Jättespännande, man kan titta mer om, på det. Och med den här bilden som bakgrund kan man ju då tänka så här, vem är mest beroende av naturen? New York-bon som vaknar upp här till höger. Eller Manhattan-bon som vaknar upp i bilden till vänster. Men nu ska ni få reflektera lite grann. Vad åt du till lunch är startpunkten till denna fråga. Och vilka ekosystemtjänster har varit inblandade? Och det här, nu måste jag ju få en liten sån här personlig. Det här är väldigt svårt att göra. Eller det är lite konstigt att göra det här när jag sitter här och pratar för mig själv i mitt vardagsrum och ni alla är där. Uppgiften för er är att lite grann tänka, vad åt jag? Kanske ta en ingrediens för att inte göra det för stort och för lång. Kan bli en hel uppsats. Och så tänka, okej, jag åt en, själv kan jag säga så, jag åt faktiskt en fruktsallad där. Det blev en bak och en dag. Så om jag tar den här nektarinen som fanns i den, vad behövdes det för ekosystemtjänster för att den skulle bli till? Så ni får 5 minuter på er att tänka, och så får ni jättegärna dela med er lite grann i chatten, och då kan ni skriva liksom den ingrediens ni väljer och så bara skriva ner några tankar om ekosystemtjänster efter era ingrediens. Det är bra, här börjar det komma in något. Jag blir lite hungrig här. Det kommer in bacon, tomat. Vad åt ni mer? Potatis, räksallad. Mm. Spännande. Bacon behöver foder till grisen. Och sen så kan man fundera på om elen hör vattenkraft till ekosystemtjänster. Ja, det är faktiskt en väldigt, det har varit lite diskussion kring det, just hur man ska räkna. Men för vattencirkulationen är ju en ekosystemtjänst. Men när vattnet sen rinner i floden då är det en tjänst. Tomat kräver vatten, jord att växa i, alltså jordbildning, fotosyntes, pollinering. Här var någon som åt en bristfällig lunch. Så kanske hade vetet blivit pollinerat av insekter. Och honungen kanske i teet som tillhörde den bristfälliga lunchen tillverkade av de bin som kanske pollinerat vetet.
Potatis, pollinering, goda väderförhållanden, regnsol med mer. Räksallad, antar att det krävdes mycket vatten. Älg i form av köttfärs, en god ekosystemtjänst i sig. Sallad kräver vatten och en bra jord. Här är mer potatis, vatten, regn, näringsbildning i jorden, pollinering. Lingongrovemacka, en hel del pollinerare för lingonen. Och rapsen som smöret består av. Pollinerarna behöver precis som vi syre. Rent vatten krävs i processerna. Transporten sker med hjälp av fossila bränslen. Och så vidare och så vidare. Potatis, jord, vatten, fotosyntes. Broccoli behöver vatten, sol. Förmodligen energi till skörd. Mozzarella sallad. Allt tidigare nämnt, men även förpackning och transport. Så virkesproduktion med mer. En reflektion. Dålig insikt i vad som krävs vid framställning av våra livsmedel. Ja, men fantastiskt fina reflektioner. Det är betydligt mycket mer som krävs för att framställa våra livsmedel än vad man tror. Ja, precis. Och det var ju det är väl lite det som man landar i. Att om man börjar nysta så är det ju väldigt många processer. Och hur skiljer vi ju ens ut de här processerna för att kalla dem, liksom, separera dem till olika tjänster. Och i det ska jag säga att jag tycker att det är en stor poäng i tjänsterna, att det är ju, precis som den här utredningen hette, synliggöra värdet av ekosystemtjänster. Och vi diskuterade väldigt mycket att det betonade synliggöra snarare än liksom värdet. För när man säger värdet så är det så lätt att vi hamnar i monetära beräkningar. Som kan vara viktiga och efterfrågade av beslutsfattare. Och samtidigt så finns det mycket som är otroligt svårt att sätta ett monetärt värde på. Och vad händer då när vi sätter ett monetärt värde på vissa saker? Så tack för alla tankar och goda luncher. Vill jag på säga. Då går vi vidare lite grann. En annan reflektion det här. Det är konstigt, det tar faktiskt mer tid att prata digitalt, tycker jag, än i verkliga IRL, eller vad heter det? Live. Så nu kommer ett litet sjok här. Lite grann om bakgrunden i vad vi har för politik och policies. Tre forskningsrapporter och tre exempel. Så biologisk mångfald regleras ju i konventionen för biologisk mångfald. Och det är också under den som ekosystemtjänster har kommit in som begrepp. Konventionen för biologisk mångfald, eller mångfaldskonventionen som den kallas på svenska ofta, undertecknades 1992. Och under den så finns det flera protokoll, som då ett som heter Cartagena-protokollet och sen Nagoya-protokollet från 2010 som är det senaste då. Och i Nagoya-protokollet så skrevs ju, eller under den så skrevs ju också den strategiska planen som skulle gälla från 2011 till 2020. Och den strategiska planen hade 20 Aichi-mål som säkert många av er har hört talas om. Och sen nu är det ju då 2020 och det nya ramverket då, post 2020, skulle beslutas i höst i Kunming i Kina. Men det mötet tror jag redan är bestämt att det är inställt och man beräknar ju att man inte kommer kunna ha ett möte 2020. Så att det är ju lite då hänger i luften hur vad som blir ett kommande liksom, ramverk. Men visionen för biologisk mångfaldskonventionen går till 2050. Och den lyfter då, vill jag bara visa här, delivering benefits for all people, den sista raden. So biodiversity is valued, conserved, restored and wisely used, maintaining ecosystem services, sustaining a healthy planet and delivering benefits for all people. Och i missionen då som går till 2020, take effective and urgent action to halt the loss of biodiversity in order to ensure that by 2020 ecosystems are resilient and continue to provide essential services. Och i Sverige då, ja, vi har ju det svenska generationsmålet och det har ju sju strecksatser och en av de strecksatserna är just då att förutsättningarna
Ja, jag läser hela. Förutsättningarna för att lösa miljöproblemen ska vara uppfyllda inom en generation och att miljöpolitiken ska inriktas mot ekosystem och ekosystemtjänster är då en punkt. Och sen är då den biologiska mångfalden en egen punkt, men de är ju intimt kopplade. Vilket också nästa är, människors hälsa märks inte nog, inte minst nu med pandemin, hur viktigt det är för människor att komma ut för att må bra i det här. Ja, jag ska inte gå igenom resten av dem. Sen så fanns det också två etappmål i miljömålsystemet, men de har så att säga tagit slut. Men då hade vi ju två etappmål, där ena var synliggöra värdet av ekosystemtjänster till 2013 och att alla beslut, i princip alla beslut ska från 2018 ta hänsyn till ekosystemtjänster. Så Sverige har inte några ytterligare liksom, skrivningar kring det, eller målskrivningar kring det. Så, det var kort om policies. De studierna då som jag tänkte ge en liten inblick i och där genom dem också berätta mer om ekosystemtjänsterna. Så Millennium Ecosystem Assessment var en global studie beställd av Kofi Annan. Och man ville då besvara de här frågorna. Med vilken hastighet och på vilken skala sker förändringen av ekosystem? Vilka konsekvenser har det för ekosystemtjänster? Hur kan förändringen se ut på 50 års sikt? Vilka möjligheter har vi att bevara ekosystemen och stärka deras bidrag till mänsklig välfärd? Och ett av de resultaten som Millennium Assessment kom med var den här tabellen. Eller just att 15 av de 24 ekosystemtjänster som man tittade på bedömdes som hotade. Det är då den röda kolumnen här. Sen var det ett antal ekosystemtjänster som inte på global nivå kunde fastslås huruvida de var liksom positiv eller negativ utveckling. Och sen så var det 4 ekosystemtjänster som man såg var stärkta. Och då var det just det vi gör för att skapa framförallt livsmedel. Grödor, boskap och vattenbruk är stärkta. Och den globala klimatregleringen är också stärkt. Den beror ju på att med högre koldioxidhalt i atmosfären så binds mer koldioxid i ekosystemen. Men det har ju då också skett på bekostnad av många andra ekosystemtjänster. Framförallt reglerande ekosystemtjänster som försämras. Och så här illustrerade en serietecknare Millennium Assessment-rapporten i Washington Post i mars 2015. Intelligent Design. Och här kommer då fisken som blir en kvastfening, som blir en groda och som till slut blir en människa. Ja, jag vill inte säga mer om den. Men så, och sen kom 2010, eller den kom ju under flera år också, men The Economics of Ecosystems and Biodiversity. Och kort kan jag säga då att Millennium Assessment kom 2025 och man tyckte inte att det fick särskilt stort genomslag. 2007 kom Stern-rapporten och fick ett ofantligt genomslag gällande klimat och vad det skulle kosta att inte göra någonting om klimatfrågan. Så med liksom inspiration från det så satte man sig ner och gjorde en studie där man skulle lite mer försöka sätta liksom prata om ekosystemtjänster och biologisk mångfald i termer av monetära värden. Den här studien, TIB, tycker jag har fått orättvist mycket kritik för att den pratar om pengar. Men den pratar väldigt lite om pengar i förhållande till vad titeln triggar i folks reaktioner. Och den innehåller otroligt mycket bra, framförallt den här Ecological and Economic Foundation som verkligen lyfter resiliens och mångfaldens värden och vad mycket saker som det är otroligt svårt att sätta ett värde på. Och diskuterar vad innebär värde och values på ett väldigt intelligent och reflekterande sätt. Och den här bilden blev vida spridd från TIB. Hur man kan liksom se, gå från biologisk mångfald till mänsklig välfärd. Så att man har ekosystemen och biologisk mångfald. Som ju då, vi säger så här, den gröna rutan är naturen. Så vi pratar strukturer och processer som blir funktioner. Och de funktionerna översätter vi till services. Och services, och nu kommer vi in i det mänskliga domänen då, human well-being.
då det blir nyttor. Och nyttor kan man då sätta ett värde på och eventuellt ett ekonomiskt värde på, eller ett monetärt värde. Men det finns många sätt att åskådliggöra värdet. Och en ytterligare då, en serietecknare får också visa när TIB kom. Här har vi forskaren som står och skriver "Climate change threatens our existence." Och alla gubbar verkar bara vara oss som sitter och lyssnar, sover. Och då suddar han bort lite grann och så ändrar han "Climate change threatens our economy." Och då blir det lite fart på publiken. Nu var den här bilden lyfte bara climate change, men jag tyckte den var talande eftersom just TIB fick så mycket uppmärksamhet och en del orättfärdig kritik för att prata om pengar. Och sen kom då förra året från IPBS, en hopplöst jobbig förkortning. Men den står för, längst ner här står det, Intergovernmental Science Policy Platform on Biodiversity and Ecosystem Services. Enkelt uttryckt kan vi säga att det är biologisk mångfald och ekosystemtjänsternas motsvarighet till IPCC. Men man har då förkortat det till Science and Policy for People and Nature. Men det är i princip FNs panel för biologisk mångfald och ekosystemtjänster. Och lite grann då som en kontrast till TIB och för att hantera en del av de problemen. För att vi i väst, säger jag, har ju ett ganska... Vi har ju lätt till att sätta ett ekonomiskt värde på saker för att vi är skolade i det. Men det finns ju kulturer där man verkligen ser sig själv som en totalt en fundamental del av ekosystemet. Det är ju vi också, men det är inte det som vi har blivit uppväxta i. Framförallt inte med liksom en kristen... Utan att vi har en kristen uppfostran så har vi fortfarande ganska mycket en kristen världssyn. Det finns ju kulturer som har Pachamama, alltså där moder jord är fundamentet och man är på ett helt annat sätt en integrerad del. Och det tog man med i den här IPS-arbetet. Så här har man verkligen byggt in både den liksom vetenskapliga perspektiven och de mycket mer spirituella perspektiven som kommer ifrån olika indigenous grupper. Och det här är då bilden här visar då The Global Assessment Report, och den kom då i maj 2019, men de har ju också gjort flera andra studier. Men i rapporten 2019 då, tiden går väldigt fort här så jag ska inte, men det här är ganska mycket, men jag vill ändå säga det. Det var stort i nyheterna, 1 miljon arter hotas av utrotning. Nuvarande trender i samhällsutvecklingen leder till fortsatta förluster. Världen kommer drabbas av brist på ekosystemtjänster och redan nu är många drabbade. Vissa försörjande tjänster, till exempel jordbruk och skogsbruk, har ökat på bekostnad av andra. Det hade vi redan i Millennium Assessment. Och redan nu orsakas väpnade konflikter och flyktingströmmar av brist på ekosystemtjänster. Och det här är ju ett perspektiv som är otroligt viktigt. Och det är ju också högst relevant i pandemin. För att det är ju inte... Den är ju extremt nära kopplad till bristen på habitat för vilda djur. Och vi kan inte nå några av våra globala mål, varken för biologisk mångfald eller för hållbar utveckling, med annat än att trenderna bryts. Och IPBS, och det här vill jag verkligen betona, alltså det, man är väldigt, väldigt tydlig med att säga att vi måste ha transformation. Vi måste ha ett systemskifte. Och så här är ändå en formulering därifrån. Genom transformativ förändring kan naturen fortfarande bevaras, återställas och användas hållbart. Detta är också nyckeln till att uppfylla de flesta andra globala mål. Med transformativ förändring menar vi en grundläggande, systemomfattande omorganisation av tekniska, ekonomiska och sociala faktorer, inklusive paradigm, mål och värderingar. Så det är ju liksom oerhört djuplodande samhällskritik faktiskt. Så, och här kom två små seriestrippar då. Den här är ju bäst. Oh, come on. Really? 7 billion of you and just a few thousand of us and you still think we make a better aphrodisica. Sen har vi en Hercule Poirot. I have discovered the killer's identity and what more, he's in this very room.
Så nu ska ni få tre ekosystemtjänster blixtsnabbt. Vatten, här har vi New Orleans som översvämmades 2005 av orkanen Katrina. Och det var ju naturligtvis en extrem orkan, men det var också ett extremt omvandling av landskapet som ledde till de effekterna. Därför att man har tagit bort våtmarkerna i södra Louisiana och varje kilometer av våtmark minskar våghöjden med en meter. Så när man tar bort dem så blir naturligtvis våghöjden högre och då får man den effekten. Så att en storm är en katastrof, men katastrofen impact i det här fallet har bäddats för genom att vi har tagit bort ekosystem som fungerar som buffrande våtmarker eller som fungerar som buffer för vattenmassorna. Pollinering har vi varit inne på här, en hamburgare, hur många insekter behövs det för att göra en hamburgare? Ja, ganska många, för att alla ingredienserna till hamburgaren är faktiskt pollinerade, dock utom vetet, för vetet är oftast vindpollinerat. Men, och här har vi lite data då. Minst 3/4 av alla odlade och vilda växtarter är helt eller delvis beroende av insektspollinering. Och minst 1/3 av skörden globalt sett kommer från grödor som till någon del pollineras av insekter. Så det är basen för vår livsmedelsförsörjning. Och temperatur. Nu kommer det komma 5 bilder som alla visar temperaturen i ett område runt Stockholm klockan 10 på förmiddagen. Det är en varm sommardag klockan 10 på förmiddagen. Nackareservatet 21 grader 10 på förmiddagen. Samma dag i ett område med lite höghus och fortfarande ganska mycket höga träd. 23 grader. Mälarhöjden, villområde. Fortfarande ganska mycket träd men de är lite lägre. 25 grader klockan 10 på förmiddagen. En het sommar. En skolgård. Tack och lov är det sommarlov. Det är 28 grader på skolgården. Klockan 10 på förmiddagen. Östberga industriområde. Här är det 33 grader klockan 10 på förmiddagen. Så det blir extremt varmt i brist på vegetation. Så där har vi liksom vegetationens bidrag som värmereglerande. En ekosystemtjänst. Så, nu vill jag gärna öppna upp för frågor. Så börja skriv i chatten. Jag hoppas att ni har några frågor eller reflektioner. Medan jag avslutar med 3 saker som jag vill att ni ska tänka på och ta med er. Att ekosystemtjänster kan produceras på samma plats där de konsumeras. Till exempel en park eller en åker. Men de kan också röra sig som vatten, buffring av vattenflöden till exempel. Det är viktigt för ett annat område. Och sen kan de ju vara att de sprider sig överallt. Om vi har kolinbindning till exempel så sker ju det på en plats med mycket vegetation och den gör nytta överallt. Så vi måste vara medvetna om hur ekosystemtjänsterna breder ut sig i rummet. Det här kommer från Magnus Tuvendal som är forskare och ekosystemexpert. Sen måste vi också vara medvetna om hur det ser ut på andra platser när vi importerar och exporterar påverkan och inte. För att idag lever vi med väldigt mycket osynliga kopplingar mellan olika system. Både med eller väldigt mycket genom handel men också genom att effekterna av klimatförändring sker ju på andra platser. Och sen värt att tänka på att naturen är mångfunktionell så att man kan använda sådana här blomdiagram för att åskådliggöra hur olika typer av ekosystem kan skapa olika ekosystemtjänster. Så vi kan maximerar vi en gröda och får väldigt lite av andra ekosystemtjänster. Här har vi då istället fått många ekosystemtjänster men lite mindre än max. Så det är ett sätt att åskådliggöra och medvetandegöra oss själva. Vilka ekosystemtjänster kan vi skapa ett område genom våra val? Så, den här ska vi inte titta på för länge för då blir jag lite generad. Men jag och mina studiekamrater var ute på 1 maj och klädde ut oss till ekologiska tjänstemän. Det här var nog 1997 eller 8. Så, då slutar jag dela och så hoppas att det finns några frågor eller reflektioner eller sådär. Florida, kan du förklara mer om våtmarkernas betydelse? Ja,
Så ja, just i det här fallet då, så, eller inte i det här fallet, men generellt, när man har en tropisk storm av det här slaget, så är det en effekt är ju vågorna som liksom kommer in, men en annan effekt är ju det som kallas för storm surge. Det vill säga att det blir ett förhöjt vattenstånd, så att vattnet kommer ju väldigt långt in över land. Och har du våtmarker så buffrar de tar emot, de kan hålla mycket vatten, vilket gör att vattnet inte når lika långt in. Så de blir ju både vågbrytare och tvättsvampar som bromsar vattenflödet, och då får du mindre effekt långt in. Och man såg ju samma, eller liknande liksom, effekter i samband med tsunamin, då de områden som inte hade korallrev och hälsosamma mangroveskogar, då slog ju också liksom effekten av tsunami mycket längre in över land, där vi inte var supernära epicentrum. För var du supernära epicentrum, då spelar det ju liksom ingen roll vad du hade. Men just att normalt kustskydd skapas av både våtmarker och, ja, mangroveskogen är också en typ av våtmark. Flera reflektioner eller... Men hur får man till en omställning av samhället? Var börjar man? Ja, jag skulle säga att det är en svår fråga. Det jag tycker är utmanande just nu, och då kommer jag ju inte med något svar på det där, för då hade jag väl inte... Men det är väldigt många människor som är väldigt medvetna och som vill göra någonting annorlunda, men vi känner oss, och jag inkluderar mig själv i det, ofta låsta, för att vår liksom räckvidd är inte alltid så lång. Liksom. Och då kan man vara vd för ett storföretag och ändå tycka så här, ah, men jag kan inte påverka så mycket för att jag begränsas av det här och det här. Så. Själv så tror jag väldigt, jag tror det allra viktigaste är samverkan. Vi har ett spännande projekt, eller det är mer än ett projekt nu, men forskare på Stockholm Resilience Center gjorde en studie för ett antal år sedan. För man pratar ju om nyckelarter i ekosystemen, som till exempel blåstången är en nyckelart i Östersjön. För det är, liksom, det är ju skogen under vattnet, och Östersjön är brackvatten, så det finns väldigt få skogsarter. Och då började man titta på, finns det nyckelarter även i, så att säga, i det sociala systemet? Och då insåg man att ett tiotal företag globalt står för 40% av fisket och vattenbruket. Och samtidigt så vet vi alla att fisket är oerhört hårt utfiskat, och vi har många fiskebestånd som kollapsar. Och då, när man hade konstaterat att det var de här 10 bolagen, eller 13 var det tror jag i den artikeln, så keystone actors i fiskesystemet, så bjöd man in dem till ett samtal. Och för att göra en lång och vindlande historia kort, men flera av de här bolagen är japaner. Man tog med sig kronprinsessan och fick med henne som en liksom, patron för det här projektet. Man har haft ett antal dialoger med då vd:er och ordföranden för de här fiskebolagen. Och fått dem, och de har fått då träffa liksom, toppforskare, havsforskare som har suttit i ganska då förhållandevis liten grupp, liksom, så att de här har kunnat prata fritt med varandra. Och nu har då bildats ett samarbetsorgan där 10 av de här 13 största fiskebolagen gemensamt börjat jobba med olika deklarationer kring liksom, hur de ska gå vidare, för att de har ju förstått liksom, att vi håller på att erodera den resurs som våra företag beror av. Så att den typen av samverkan, och så för att göra en enkel svar på den här svåra frågan, hur får vi till en omställning av samhället? För mig så måste vi komma bort från mentaliteten där vi ska konkurrera. Därför att det är så mycket låsning som sker på grund av det. Om jag pratar med ett livsmedelsföretag som säger, ja, vi vill ju göra rätt, hur ska vi göra? För vi måste ju samtidigt konkurrera. Då blir det väldigt svårt, för att det är så lätt att man hålls tillbaka då av det. Nu har kommit en till fråga här. Hur ser du på problemet att en kritik mot rådande samhällssystem lätt tenderar att bli en politisk fråga? Ja, och inte en fråga om gemensam överlevnad. Ja, nej, det är ju jättesvårt. Och den rådande media
klimatet gör ju inte saken lättare. Så det kommer ju faktiskt tillbaka till samarbete igen. Jag vet inte om ni som jag följer Folkhälsomyndighetens, eller vad heter det, de här myndighetsgemensamma presskonferenserna. Jag har kommit ifrån att göra varje dag nu. För det, men jag blev så arg när det var några journalister som då frågar sig, ja, men hur gör ni för att Sverige ska få vaccin då? Och jag hade råkat höra på ett program i Konflikt där de just hade pratat om utifrån ett mera perspektiv att det är vissa som borde få vaccin först med tanke på att man kanske har sämre sjukvårdssystem och då är det viktigt att man får vaccin. Och så säger de här journalisterna då, svenska journalisterna, hur ser ni till att vi i Sverige får tillgång till vaccin och inte blir omsprungna? Och då önskar jag att någon hade sagt så här, ja, vem är det vi inte vill bli omsprungna av? Vem är det vi vill inte ska få vaccin före oss? Ja, det var ingen bra svar på din fråga, men jag tror att ni alla förstår att det är ju ingen enkel fråga som jag kan sådär. Men vi behöver ju hela tiden ta ett steg tillbaks i olika samtal och bara, men vilket är den här, är det här samtalet som just nu pågår, är det, bygger det på att det är någon som ska vinna, och vem är det då som ska vinna? För jag vill ju att det, alltså just det här att lyckas föra in ett helhetsperspektiv. Menar vi allvar med de globala hållbarhetsmålen, då måste vi ju i varje beslut se till att det här som jag gör här i min kommun, i mitt företag, i min region, jag tar så långtgående ansvar som jag bara kan för att det inte ska underminera en annan regions möjligheter. Och den liksom globala medvetenheten behöver vi ju föra in på fler ställen. Men jättegärna om det är någon mer som vill säga någonting om de här stora frågorna, så kan vi väl öppna upp för några reflektioner på det innan vi tar en liten bensträckare och paus. Det var ingen som högg så där direkt. Jag föreslår att vi tar en ska vi säga en 5 minuters paus. Min klocka är 16:01, så vi kan väl ses här igen 16:06. Vi har ju fördelen med webbinarium att vi inte behöver stå i gemensamma toalettköer, utan vi kan alla gå till vår egen. Så, och nu behöver vi då inte gå ur mötet, utan man kan bara ni har ju stängt videon, men så ni har ju både stängt video och ljud, så att jag stänger min video i några minuter och jag och Mikael roddar lite här, byter host. Så att nu blev hon 16:02. Vi ses 16:07. Hej allihopa. Hoppas ni har haft en bra fikastund. Eller vad ni nu har använt tiden till. Så. Mikael Karlsson heter jag som sagt. Kommer från Ecoforestry Foundation som arbetar med sammanställning och kommunikation rörande ekosystembaserat skogsbruk. Och det tänker jag gå in på nu efter att jag gjort en liten bakgrund. Så titta på hur ser det ut i världen idag? Ja, hur ser det ut i världen idag ur det här perspektivet? Så jag ska börja med att dela skärmen. Då kör vi. Den här bilden kan ta som lite kuriosa. Jag har själv tagit den upp i Pellukelas. Det är ett naturreservat som ligger 10 mil söder om Gällivare, alltså väldigt långt upp i Sverige. Och de äldsta träden här på bilden, de är över 500 år gamla. Ja, det är så att jag längtar tillbaka när jag ser bilden. Men låt oss titta på hur ser det ut i världen idag ur det här perspektivet med ekosystemtjänster. Hur människan har påverkat utbudet av ekosystemtjänster. Så den stora omvandlingen av natur, den är ett av huvudskälen till att vi idag befinner oss i det som forskarna kallar den sjätte massutrotningen. Vi har helt enkelt förändrat för mycket på för stora arealer. Vi har i stor utsträckning bytt ut skogar mot åkrar, betesmarker och städer. Vi har bytt ut det vilda djurlivet mot grisar, kor och kycklingar.
Om man då tittar på global land use idag så är jordytan på jorden, landytan på jorden är 15 miljarder hektar. 71% av de hektaren är habitable land. Jag vet inte vad kallar vi det, odlingsbar mark. Av de här 71%, av den odlingsbara marken, så har vi idag omvandlat 50% till jordbruks- och betesmark. På 37% av marken så är det som av FN klassas som skog. Men i skog så ingår även trädplanteringar och kalhyggen. Och det är endast ungefär 6% av jordens odlingsbara landyta som det finns lågpåverkade skogsekosystem kvar. Så vi människor har helt enkelt förändrat otroligt mycket, och framförallt de senaste X tusen åren. Vi har... Och om vi tittar på Sverige så har vi de senaste 100 åren i Sverige huggit ner 80% av skogen på den produktiva skogsmarken och planterat nya träd. Det här är ett diagram som kommer från Skogsstyrelsens rapport Skoglig konsekvensanalys 2015. Varje stapel här representerar hur stor areal skog som finns i olika åldersklasser. Så den här första stapeln, där det står 0-20, det betyder att vi har omkring 4 miljoner hektar produktiv skogsmark i Sverige som har kalhuggits de senaste 20 åren. Alltså där träden då idag är mellan 0 och 20 år. De föregående 20-årsperioden så kalhögs nära 5 miljoner hektar. Tar vi med halva den här stolpen, 40-60 år, då kommer vi 50 år tillbaka i tiden. Och räknar man samman så kan man se att vi har kalhuggit halva Sveriges produktiva skogsmark de senaste 50 åren. Alltså, och det är ett uttryck för en stor förändring. Den här förändringen har lett till att ingen skoglig naturtyp där vi idag bedriver skogsbruk har god bevarandestatus. Det här är ett utdrag från rapporten Arter och naturtyper i habitatdirektivet, bevarandestatus i Sverige 2013, gjort av Artdatabanken på SLU. Vad det här diagrammet visar är, det beskriver statusen för de skogliga naturtyperna i olika regioner av Sverige. Jag ska gå igenom dem. Vi tar först titta på vad de olika färgerna betyder. Grön betyder gynnsam bevarandestatus. Gul, otillfredsställande bevarandestatus. Röd, dålig bevarandestatus. Alpin, ALP står för den alpina regionen, alltså uppe i fjälltrakterna. Här har 2013. Taigan har en otillfredsställande bevarandestatus. Fjällbjörkskogen har det bra. Likaså skogsbevuxen myr och svämlövskog. Samtliga kategorier där vi idag inte bedriver aktivt skogsbruk. Tittar vi den boreala regionen, vilket är absoluta merparten av Sverige, fjällregionen borträknad och sydligaste Sverige borträknat, så är den enda naturliga skogstypen som har god bevarandestatus skogsbevuxen myr. Även där har vi gått relativt varsamt fram, även om vi har dikat många våtmarker. I den kontinentala regionen, alltså sydligaste Sverige, så har vi ingen skoglig naturtyp som har god bevarandestatus. Det här är ett svart på vitt dokument att vi har förändrat så mycket i skog och mark de senaste X100 åren att vi idag inte har en enda god bevarandestatus i skogar där vi bedriver skogsbruk. Nästa bild kommer från ett utdrag ur rapporten Tillståndet i skogen, också från Artdatabanken, som fastlägger just det här. Den bakomliggande anledningen till att många skogsarter är rödlistade är att det svenska skogslandskapet sedan mitten av 1900-talet storskaligt omvandlats av trakthyggesbruket i syfte att få en hög virkesproduktion.
När skogens miljö ändras så ändras också förutsättningarna för djur, växter och svampar. Stora miljöförändringar medför stora artförändringar. Skogens arter har under många miljoner år utvecklats och anpassats till naturens dynamik. Under ett par tusen år har vi människor i ökad grad utnyttjat och påverkat skogen, dess livsmiljöer och därmed också dess arter. Och det här nyckeln ligger, att vi har, eller nyckeln till svaret. Vad är skälet bakom pågående sjätte massutrotning? Vad är skälet att vi inte har nått något miljömål kopplat till skogen? Det är att vi har påverkat och förändrat så mycket. Och om vi tittar på nästa bild så är det här från rapporten, återigen från rapporten Skoglig konsekvensanalys 2015, Skogsstyrelsens rapport. Ni känner igen de här stapeldiagrammet från förut. Det illustrerar statusen 2010. Skoglig konsekvensanalys har även tittat framåt och gjort en projicering. Hur kommer det att se ut 2060 respektive 2110 om vi fortsätter som vi gör idag? Om ni ser skillnaden mellan 2010 som är här och 2060 som är här, så kan vi se att den absoluta merparten av Sveriges produktiva skogsmark består år 2060 av ett genomsnittligt 30-årigt gran- och tallplantering. Alltså den absoluta majoriteten av Sveriges produktiva skogsmark kommer år 2060 att befinna sig någonstans mellan 0 och 60 år. Och för att sätta 0 till 60 år i lite perspektiv, den första bilden jag visade på den här naturreservatet, då var de äldsta tallarna 500 år gamla. Så när träd i Sverige har blivit 60 år gamla, om vi tittar på en tall, så är en 60-årig tall, det är en ungdom. En tall blir gammal först, börjar bli gammal först när den blir 200-300 år, och en verkligt gammal tall kan bli både 3, 4, 5, 6 och 700 år gammal. Så för mig är det här ett av de tydligaste dokumenten kring hur mycket vi faktiskt har förändrat skogslandskapet i Sverige. Vi går vidare. Den här skissen är en enkel uppställning för att visa, just för att illustrera, att fram tills idag så har vi människor i stor utsträckning tillgodosett våra intressen genom att helt enkelt hugga ner naturen och anlägga något annat. Längst till vänster så har vi illustrerat maximal påverkan, det är en kolgruva, en öppen kolgruva. Sen har vi oljeborrfält, storstäder. Hälften av all odlingsbar mark har vi omvandlat till åker- och betesmark. Av resterande odlingsbar mark så är över 80% av det som idag klassas som skog av FN är mer eller mindre helt eller delvis omvandlat av skogsbruket. Så naturen har helt enkelt bara en väldigt liten del naturliga habitat kvar att leva i när vi kommer till den biologiska mångfalden som har sin hemvist i skogen. Och till saken hör då att 80% av jordens landbaserade biologiska mångfald har sin hemvist i skogen, eller vad kan jag ska säga hade. För i Sverige så har vi 0,3% urskog kvar. Vi har ungefär 10% lågpåverkad äldre naturskog kvar. Och alltså nära 90% då är då högpåverkad kulturskog. När vi nu vet grundorsaken, när vi nu vet att grundorsaken till problemen med förlust av biologisk mångfald och förlust av många ekosystemtjänster är att vi har förändrat för mycket, så gör det också att vi vet hur grundstrukturen för en lösning behöver se ut. Nämligen för att lösningen ligger i att ställa om våra aktiviteter, skogsbruk, jordbruk, fiske, på ett sådant sätt att de delar av ekosystemen som fortfarande finns kvar skyddas, och
de områden där ekosystemen har blivit undanträngda ges utrymme att komma tillbaka. Det jag kommer att prata idag om är skogen. Så den här gröna pilen illustrerar hur vi genom att ställa om skogsbruket, genom att ta ut en ny riktning för skogsbruket, har möjlighet att skydda de skogarna som finns kvar och låta de ekosystem som vi har trängts undan ta sig tillbaks, samtidigt som vi fortsätter att bedriva ett skogsbruk. Tilläggas bör att inget skogsbruk ersätter behovet av skydd, så skyddad natur kommer alltid att behövas och går inte att ersätta med någon brukningsmetod. Så det jag pratar om här idag är för hur vi kan bedriva ett hållbart skogsbruk som då blir ett komplement till skydd. Så. Just det. En sak som följer med att vi, om vi ställer om till ett ekosystembaserat skogsbruk, alltså helt enkelt låter skogen växa tillbaks, är att vi lagrar in mycket mer kol i ekosystemets skog. För att en kubikmeter virke motsvarar ungefär ett ton koldioxid. Så ett träd som är så pass stort att en normalstor person kan krama runt det, det virket innehåller ungefär 2 ton koldioxid. Så i takt med att ekosystemen tillåts växa tillbaks så binder vi in mer och mer kol i ekosystemen. De gjorde en studie på det här som heter Natural Climate Solutions som presenterades i PENAS-rapporten 2018. Och där de hade räknat fram att, jag direkt översätter, vi hittade att den maximala effekten av att tillämpa naturliga lösningar var 23,8 miljarder ton koldioxidekvivalenter per år. Alltså, om vi skulle ställa om skogsbruket på en global nivå till ett ekosystembaserat skogsbruk i kombination med viss återbeskogning och några andra här uppräknade åtgärder, så skulle vi kunna lagra in över 20 miljarder ton koldioxidekvivalenter per år. Och för att sätta det i proportion till någonting så är det ungefär hälften av alla mänskliga utsläpp. Så under en omställningsperiod så är det här en guldgruva av möjligheter som ligger i att restaurera ekosystemen, bygga upp dem, därmed lagra in mer kol. Genom det så får vi både tillbaks livsmiljön för många hotade arter och vi binder in koldioxid i virke. Hur kommer det sig då att jag pratar om just ekosystembaserat skogsbruk istället för att prata om hyggesfritt till exempel generellt? De senaste 10 åren så har det blivit allt mer snack om hyggesfritt skogsbruk. Hyggesfritt skogsbruk kan göra si och hyggesfritt skogsbruk kan göra så. Man säger att det är bra eller dåligt för klimatet, för ekonomin, för produktionen, för en lång rad parametrar. Haken är att ordet hyggesfritt skogsbruk saknar tydlig definition. Så det betyder att med den här bilden, till vänster på bilden, de här 3 stycken lika stora träden representerar ett av människan skapad trädplantering. Vi kan till exempel ta de omkring 500 000 hektar contorta tallar som finns planterade i Mellansverige. Contorta är en tall som kommer från Kanada som vi har planterat. Det är alltså ett träd som naturligt inte förekommer i Sverige. Vi kan gå in i ett contortaplantage, vi kan hugga ner 90% av träden, vi kan markbreda, plantera ny contorta där under. Efter några år, träden blir större, så kan vi gödsla. Det kan kallas hyggesfritt skogsbruk. Eller här längst till vänster, som alla kan se, det är en urskog. Där kan vi gå in och hugga ner ett träd och köra ut det med häst. Men i en urskog ska vi inte hugga oavsett skogsbruksmetod. Och en hyggesfritt skogsbruk tillämpat på ett plantage gör det inte till en smart ekologisk eller klimatmässig lösning. Så hyggesfritt skogsbruk är ett samlingsbegrepp ungefär som politik. Det säger vad vi pratar om men väldigt lite om hur man gör. Den här bilden har jag konstruerat för att placera olika skogsbruksmetoder
utifrån hur mycket de förändrar skogen. Återigen här till vänster så har vi plantage. Alltså min definition av plantage är att det är ett av människan konstruerad sammansättning. Vi har planterat träd som inte skulle växa naturligt, och de är i huvudsak av en ålder och en storlek. Och här borta till höger så har vi då en skog som då är en variation av olika träslag, död ved och olika åldrar på träden. Hur en naturlig skog ser ut varierar givetvis med var i landet vi befinner oss och hur länge där har varit skog. Men variation och artrikedom är någonting som är signifikant för en skog. Och ett plantage, det som är signifikant för det är att det är en monokultur. Så alla skogsbruksmetoder går att placera utifrån på den här skalan utifrån hur mycket de förändrar. Så om vi tar trakthyggesbruket i Sverige. Ja, trakthyggesbruk går att göra på många sätt. Men ofta så handlar det om att vi hugger ner de flesta träden och planterar tall eller gran. 80% av alla träd i Sverige idag är tall eller gran. 13% är björk och 7% är övrigt löv. Så trakthyggesbruk innebär ofta en kraftig förändring av naturen. Jag kommer inte gå in på alla de olika varianterna. Och skälet att jag kommer att säga härifrån och framåt gäller Lübeck-modellen här, för att den är väldefinierad. Och det som då gör Lübeck-modellen speciell i den här kontexten är att man har som mål att den brukade skogen ska vara så lik en för platsen naturlig skog som möjligt. Och för att nå det målet så tillämpar man något som i Tyskland heter Prozessschutz, på svenska processskydd. Det betyder att skogsbruket ska utformas så att skogens naturliga processer värnas eller skyddas. Och de principerna man jobbar med i Lübeck-modellen är PNV, alltså potentiell naturlig vegetationstyp. Man vill alltså att den brukade skogen ska vara så lik en för platsen naturlig skog som möjligt. Eftersom en för platsen naturlig skog är det nuvarande resultatet av årmiljoner av evolution och klimatförändringar. Den andra principen är minimum interference, som man kan översätta till försiktighetsprincipen. Som helt enkelt är till för att det finns så mycket som vi ännu inte vet tillräckligt mycket om, till exempel mykorrhizan i marken. Vi vet nog att det är väldigt viktigt, det är betydelsefullt för produktionen. Men hur mycket den påverkas av att vi till exempel kör på marken vet vi inte tillräckligt mycket om än. Så då blir ett uttryck för försiktighetsprincipen att man ser till att köra på en så liten del av arealen som möjligt, alltså helt enkelt påverka och förändra så lite som möjligt. Så hur kan en naturlig skog se ut? Ja, det beror på. Det beror helt på var i världen vi befinner oss och vad man har gjort där, eller vad som har hänt där snarare. Det här är en bild från ryska Karelen. Så om ni tänker er Östersund i Sverige, sen flyger ni rakt österut tills ni har passerat finsk-ryska gränsen. Då kommer ni in här. Det här området finns i inga spår av skogsbruk. Däremot finns spår av brand. Så i det här området så ser en lågpåverkad naturskog ut på det här sättet. Det är en mix av tall, gran, björk, asp. Det här är ett foto från västkusten på Sverige. Det är ett naturreservat. Där är bok- och ekblandskog, det som kommer upp naturligt med inslag av, står två björkar här i mitten och står nära en kant. Det här är en mosse uppe i Malung. En kant på en mosse, där växer björkar och under björkarna så kommer det upp hägg och rönn. Den här bilden är jätteintressant. Den är tagen i Växjö, ganska centralt nära deras värmeverk.
Det är en, i huvudsak en gran- och tallblandskog med inslag av ek och bok. Och det som gör den här bilden extra intressant tycker jag, det är luckan som är här i mitten. Och när man då tittar på vilka träd som kommer upp. Jag vet inte hur väl det syns på den här bilden. Men av de ungefär 50 plantorna som finns här nere så finns det en gran och resten är bokplanter. Och det trots att här finns en stor bok och det finns ungefär 100 granar och tallar runt omkring. Men ändå är bok det trädslag som på den här platsen med de här förutsättningarna är det som vill växa fram naturligt. Bergsknall i Sörmland. Ingen produktiv skogsmark, men likväl intressant. Här är så torrt och magert att tall är det enda träd som kan växa sig någorlunda stort. Tall är det trädslag som är mest tåligt mot torka. Återigen västkusten, det är en bokblandskog. Här är en bok som blåste ner i stormen 69. I den luckan som bildades så kom det upp en grupp med askar. De är idag ungefär 20 meter höga och 10-15 cm grova. Den här bilden är från Halle och Hunneberg. Den är för att visa att hur naturlig vegetationstyp, alltså vilken skog som naturligt växer fram, det skiftar inte bara från söder till norr utan även på väldigt lokal nivå. Och här nere, grannen med åken, då är det lövblandskogar som växer fram. Vi har ett mäktigt jorddjup. Uppe på berget så är jordlagret tunt. Där är relativt torrt. Där är tallen som dominerar. Det är inslag av ek där uppe. Eken är faktiskt ganska tålig och klarar också magra markförhållanden. Men den blir inte så stor där, men den kan dock leva där. Här är det så blött att al är det enda träslag som kan växa där. Återigen västkusten. Den här bilden är väldigt intressant. Och den är till för att påminna oss att om vi människor vill ha någonting annat än vad naturen vill som vi behöver anstränga oss. För naturen jobbar dygnet runt, året runt mot det som är det för platsen, mot det som är det för platsen naturliga. Jobbar hela tiden mot att återskapa sig själv. Så fort vi människor tar ett halvt steg tillbaks, eller som i det här fallet ett helt steg tillbaks, så kommer naturen att ta över. På den här platsen så var det någon som ville bygga ett hus för x hundra år sedan. Började med att röja bort det som växte på platsen, byggde ett hus, lade dit ett tak. Och av något skäl så övergavs det här huset sen. Åren gick, taket föll in och naturen kom tillbaks. Så om vi tittar på mer vardagliga exempel i Sverige så kan vi titta på att en betesmark till exempel. Om vi tar bort djuren så dröjer det inte länge innan betesmarken växer igen med sly. Men sly är inte annat än ett ord för träd som växer fram naturligt. Eller om vi tar ett kalhygge. Vi gör 200 000 hektar kalhygge varje år i Sverige. Vi planterar ungefär 150-170 000 hektar. Men vi röjer 350 000 hektar planterade kalhyggen varje år i Sverige. Det betyder att vi lägger ner mycket mer jobb i Sverige på att röja bort, alltså mätt i areal, så lägger vi ner nästan dubbelt så mycket jobb på att röja bort natur som arbetar för att komma fram naturligt som vi gör på att plantera de träd som just vi tänker oss att vi vill skörda om 50 till 100 år. Så det här är någonting som är väldigt betydelsefullt att ha med sig, att naturen finns där, den jobbar åt ett håll och handlar för oss om att ta ett steg tillbaka så kommer den fram. Och ekosystembaserat skogsbruk är då en design för hur kan vi skörda virke samtidigt som vi bevarar naturen där den finns kvar och möjliggör för den biologiska mångfalden och naturen att komma tillbaka där den idag har blivit undanträngd av ett mer förändrande skogsbruk. Nu ska vi se, har jag saker i bilden här. Så,
Ekosystembaserat skogsbruk som Lübeck-modellen går att tillämpa överallt där skog växer eller kan växa naturligt. Hur mycket, hur ofta och vad man hugger beror på var marken finns och hur det ser ut idag. Vad det handlar om är att ta ett beslut, därefter arbeta utifrån Lübeck-modellens grundprinciper, alltså PMV och MI, potentiell naturlig vegetationstyp och minimum interference. Och för att bara nämna en av alla fördelar som finns med att jobba med naturlig vegetationstyp, så är det riskminimering. När stormen Gudrun kom och blåste in över Sverige för nu mer än 15 år sedan, så blåstes 75 miljoner kubikmeter virke ner på en natt. Efter stormen Gudrun så gjorde SLU en studie för att titta på vad fanns det för några parametrar som påverkade om en skog blåste ner eller om den stod kvar. Och då hittade de att en av de tydligaste indikatorerna var höjd, och den andra var andel gran i förhållande till löv. Så den här kurvan är jätteintressant. Vi tar den högsta kurvan här. Den visar hur stor sannolikheten är för en skog att drabbas av en stormskada i förhållande till andel gran. Här borta, längst till höger på kurvan, så visar den att när träden är 30 meter höga och den är 100% gran, så är risken att drabbas av en stormskada ungefär 50%. Om vi tar en inblandning av löv med 50%, så hälften löv och hälften gran, har risken att drabbas av en stormskada med den styrkan sjunkit till 10%. Och om vi går längst till vänster, alltså vi har en ren lövskog, då är risken att drabbas av en stormskada 1%. Och Gudrun drabbade södra Sverige. Södra Sverige är på de flesta marker naturligt sett lövdominerade blandskogar med inslag av tall och gran. Särskilt de bättre markerna. Och om vi då hade haft naturliga blandskogar i södra Sverige, så hade risken enligt SLU minskat från 50 till 1%. Så att jobba med naturen har stora fördelar även ekonomiskt för skogsägare. En skog där det finns träd av olika arter, åldrar och storlekar och gott om död ved, till skillnad från ett kalhygge eller trädplantage, så ökar skogens resiliens, och det genererar också en lång rad ekosystemtjänster, bland annat minskad risk för stormskador, minskad risk för utbrott av granbarkborreangrepp, minskad näringsläckage. Vi skyddar miljöerna kring sjöar, bäckar och vattendrag med mera. Ska göra en kort här. Det här var en rapport som har gjorts av universitetet i Prag, som har tittat på hur skadorna har utvecklats i Europa de senaste 40 åren. Jag har gjort en föreläsning om just det här temat. Jag kan lägga in en länk om det senare. Men om man då tittar på brand, så har branden i Europa ökat med 231% de senaste 40 åren. Vindskador har ökat med 139% och insektsutbrott har under samma period ökat med 600%. Jag översätter direkt här från samma rapport. Trä har en sofistikerat försvarssystem mot granbarkborrar, vilket dock fallerar när träden blir stressade. Under de senaste 200 åren har gran på stora stora områden planterats på unsustainable sites, alltså på ohållbara platser, till förmån för bättre tillväxt och till kostnad av sämre försvarssystem. Homogena skogar eller planteringar är extremt mottagliga, känsliga för utbrott av storskaligt granbarkborreangrepp, vilket vi också har börjat se i Sverige de senaste åren.
Så när vi förändrar väldigt mycket och skapar storskaliga monokulturer så försvinner väldigt många av de ekosystemtjänster vi är beroende av. Men att ställa om nu när vi vet att grundproblemet är att vi har förändrat för mycket, att då ta ut en ny riktning för i det här fallet skogsbruket, så öppnar det upp för en enorm potential att lagra in mer kol, att bevara biologisk mångfald och att få tillbaks levande skogsmiljöer på områden där de idag har blivit undanträngda. Så jag vill sluta med den här bilden, och hur vi brukar skogen påverkar vilka ekosystemtjänster vi får. Precis. Jag stannar där, och om det är någon som har några frågor på det jag har sagt så ta dem gärna nu, och sen ska vi också ha mer tid för frågor rent om hela ämnet. Tack. Jag slog på min mick här, för jag skulle säga det kom en kommentar här i chatten om kalhygge, det heter föryngringsavverkning. Ja, alltså om vi kallar det kalhygge eller föryngringsavverkning har ingen betydelse för den biologiska mångfalden, utan det är ju den faktiska åtgärden som vi utför som har betydelse. Här är ett långt inlägg angående att det är en dyster bild jag målar upp. Ja, det är det. Nu är det faktiskt inte jag som målar upp den, utan jag är bara budbäraren. Läget är dystert. Arter dör ut 1000 gånger fortare idag än normalt, och 96% av alla däggdjur är idag människor eller kreatur som vi har för vårt. Så vi har liksom förändrat otroligt mycket. Och att skogsbruket idag är bättre än för 20 år sedan, ja, det är det. Men det är fortfarande samma grundproblematik, att vi har ett skogsbruk där vi hugger ner naturliga ekosystem och anlägger planteringar i huvudsak av ett trädslag. Så, och de sista naturskogarna som vi har, de fortsätter att huggas ner. Så vi har lärt oss en del, fast vi har inte omsatt det i praktiken. Och det visar ju också utvärderingen av den fördjupade utvärderingen av miljömålen. Inte ett enda miljömål har nåtts kopplat till skog och vatten. Så ja, dyster bild, ja, men den är tyvärr korrekt. Är någon som skriver att vi inte har samma artutdöende kopplat till skogen? Nej. Alltså hur stort det är. Om jag läser innantill från miljömålet. Vi kan se här. Det här är ett utdrag ur den fördjupade rapporten för miljömålen. Den senaste rapporten som kom nu i mars 2020. Vi tar myllrande våtmarker, där går utvecklingen åt fel håll. Ett rikt djur- och växtliv, det går åt fel håll. Storslagens fjällmiljö går åt fel håll. Levande skogar, oförändrat, men vi har inte nått dem. Ja, så länge vi fortsätter att hugga ner gamla, mer eller mindre lågpåverkade naturskogar och anlägga gran- och tallplanteringar, så kommer vi inte närmare målen, vi kommer ju längre ifrån dem. Och att lämna enstaka träd ute på ett kalhygge är givetvis bättre än att inte lämna någonting, men det är inte tillräckligt för att bevara den biologiska mångfalden som naturligt finns i ett skogsekosystem. Där hör också fragmenteringen. Så. Ja, nu la jag bilden som en fil i chatten istället för att slippa dela, för det är väldigt rådigt. Sen var det en annan kommentar där. Vi avverkar ju bara cirka 80% av tillväxten, en kommentar på det. Och sen får ni alla gärna slå på video, så kan vi ha liksom ett samtal om man vill. Alltså att vi avverkar 80% av tillväxten, det är en sanning med modifikation. Om vi räknar tillväxten på all skogsmark i Sverige så stämmer det, ja. Men vi avverkar väldigt nära 100% av tillväxten på den produktiva skogsmarken, så där vi driver skogsbruk. Jag önskar verkligen att vi hade sett istället. Det är så otroligt mycket enklare att ha en dialog kring de här sakerna. För jag har som
mitt mål är att ingen ska behöva tro ett ord av det jag säger kring de här frågorna, utan jag vill bara visa fram på principerna och på statistiken och peka på sammanhangen och därmed också dra slutsatsen hur behöver vi bete oss om vi vill ha en förändring, nämligen i det här fallet då skogsbruk. Jag bedriver ett sådant skogsbruk så att skogens miljöer bevaras, värnas även där vi bedriver skogsbruk, inte som idag att vi byter ut skog mot likåldriga planteringar i väldigt stor omfattning. Jag kan reflektera på, det kommer in en kommentar från Göran här. Elden var ett naturligt inslag före 1900, men idag släcker vi allt. Ska vi låta det brinna istället? Det är ju, just när man pratar resiliens, det kommer ju ifrån mycket skogs. Det var ju Bass Holling, en ekolog, som myntade den form av resiliens som i alla fall i Stockholm Resilience Center, nu säger jag vi för jag jobbar lite grann där, men då har vi ju det som ett sätt att beskriva när att en brand frigör ju en viss typ av frigör ju en massa energi och yta, och det finns vissa arter som behöver branden för att överleva när vi inte ja, så det finns ju som ett exempel att, ja, att den där typen av störning är ju en naturlig störning, och det finns ju många system där man låter det. Och så som i Australien, då har man ju börjat återgå till medveten brand på mindre områden. Just, och det gör man säkert i många områden idag också. Jag är ingen skogsexpert. Så jag. Men att låta skogen brinna är ju absolut en rimlig åtgärd, i alla fall på mindre skala, för att också behålla vissa arters funktionalitet. Jag skulle jättegärna vilja, kan vi inte göra det de sista minuterna, att vi övergår till ett lite grann fritt samtal om man vill prata istället för att skriva, så får vi, för annars så sitter jag och Mikael här och läser, och så alla kan ju läsa i chatten också, så säg gärna några tankar och reflektioner om ni vill. Ja, jag har en fråga, eller jag har ju flera biotopskydd hos mig och även produktiv skog. Jag ser på de lite äldre biotopskydden att granen tar ju över där, och de gamla lövträden som står där idag, de är ju död ved inom 100 år kanske. Och jag ser ju att gör man ingenting eller sköter ingenting där, så blir det granskog där om 150 år. Ja, jag skulle önska jag hade ett par timmar att bara prata i detalj om hur rent konkret praktiskt bedriver man ett ekosystembaserat skogsbruk. Men om vi bara tittar på grundprincipen då, så handlar det om att utforma åtgärderna så man skyddar skogens naturliga processer. Och vad var det du hade din skog någonstans? Ja, det är i södra Småland mot Blekinge. Okej, då skulle jag säga att granen definitivt inte. Skälet att granen tar över hos dig skulle jag gissa är att du har ett högt betestryck, att den ekobok som kommer upp har svårt att komma upp, annars är det som skulle ta över med tiden. Ja, boken är ju inget problem för betet, för den kommer ju också, det är ju ett sekundärträd, men däremot får vi ju inte upp raser som det kallas. Just det. Men ett ekosystembaserat skogsbruk betyder ju inte att man inte gör någonting, utan i det här fallet då, om du hugger den där bilden jag visade i Växjö, det fanns jag tog en annan bild där också som var en lucka, den var kanske 15 meter stor, och den luckan var tillräckligt stor för att det skulle komma upp raser. Alla lövträdslag, så det handlar ju inte om att inte göra någonting i skogen, utan att okay. Göra på ett annat sätt. Så till exempel små lucka kan vara ett svar på din fråga. Om du tänker att man hugger till exempel 3-4 större granar på ett och samma ställe, då får du en lucka stor nog för att... Jag har inga problem med min produktiva skog, utan det är ju då biotopskydden som jag ser kommer till att bli grandominerad. Ja. Men där jag är aktiv, där har jag fin skog. Ja, okay. Tack. Fler tankar eller reflektioner eller frågor? Alltså, jag måste ju fråga där angående med granarna. Hur går det med granbarkborren nu? De kan ju också komma och förändra balansen.
Ja, för min del så har jag ju lite problem med mina biotopskydd. Där det har varit stora angrepp av granbarkborre då. Men då låter det som att granen inte kommer att ta över, utan att just nu får den en smäll. Ja, den får en smäll och sen kommer det nytt. För de är lite yngre, där klarar sig. Men problemet är ju då kanske grannar och även jag som blir drabbad av att det är en känd. Ja, men alltså, för min poäng med det är att alltså, branden är ju bara en av de störningsregimerna som kraftigt påverkar skogen. Stormen är ju en annan, granbarkborren en tredje, torkan en fjärde. Och så det kommer störningar med jämna mellanrum. Samtidigt, du har helt rätt. Kommer ingen störning, om vi låter bli att hugga eller inte kommer en störning, då kommer granen att breda ut sig. Så är det. Louise, skulle inte du vilja prata lite kring den bilden som jag hade som allra sista bild där? För nu är det nu är det 5 minuter kvar och folk verkar föredra att hålla något lägre profil. Vilket är helt okej. Och prata kring den bilden och liksom vilka ekosystemtjänster kommer från där vi har en skog och hur kommer, vilka är det som vi förlorar när vi påverkar mycket och ja, lite utifrån den. Mm. Jag är nyfiken på hur många som har sett den bilden innan. Det är ju Miljödepartementet tog ju fram den i samband med att ekosystem, man fick ett kommunikations... Det kom ju mycket runt ekosystemtjänster där 2013 till följd av de beslut som togs i Nagoya. Jag tror att det är nästan för lite tid för att vi ska börja göra skärmdelning, men ja, man kan ju ta upp den bilden om man vill, för ni har ju, jag har skickat den i chatten och jag tycker att man kan ju använda den för att resonera kring vad man vill skapa och inte skapa. Så att vi, och förhoppningsvis så kan ni använda den i olika sammanhang och processer som ni jobbar i, beroende på vad ni har för hemvist, både professionellt och som markägare eller skogsägare. Att så här, på det här området så vill vi gynna. Man kan ju, jag hade ju det här blomdiagrammet där i slutet då jag gick lite fort. Men egentligen är den här bilden en variant på det blomdiagrammet då, utan att man har kvantifierat det och säga, ja men här vill vi ha den här typen av skog som ger de här typen av tjänster. Och sen så behöver man ju göra den analysen då också på flera skalnivåer. För jag kan ju som enskild markägare dela upp min mark och säga, den här skogen ska jag se till blir bra för det här eller det här, om det är en görbart. Och en annan skog vill jag rikta in på någonting annat. Men sen så har vi ju då vår mål kring biologisk mångfald, både på nationell och global nivå. Då gäller det så här, hur ser vi till att totala mängden skog och konnektiviteten mellan olika skogsområden upprätthåller den nivå eller når de mål som vi har åtagit oss att göra. För det är ju det som är utmaningen och som jag tycker också kanske där vi ska sluta. Någon som kommenterade här att det är ju en nödvändig omställning som vi står inför. Och hur gör vi den? Det är ju jättesvårt. Och då behöver vi kanske ha den här mångfunktionsbilden framför oss. Och stretcha oss. Hur går vi till, hur gör vi en transformation där det blir självklart att skapa många ekosystemtjänster på en gång? Vad är det vi behöver dra ner på och vad är det vi behöver dra upp på för att faktiskt leva upp till de åtaganden vi har sagt? Annars så får vi ju ändra våra mål, tycker jag. Och någonstans så är det ju faktiskt inte mer än en det är ju radikala skiften som behöver göras i vår markanvändning. Det går inte att komma ifrån. Jag vet inte om fler problem, men jag kan inte se bilden du skickade. Ja, inte jag heller. Jag kan se bilden. Sorry. Det är 2 minuter kvar, så jag säger som så. Den låg ju med i Mikaels presentation. Och om man vill så kan man få den. Du mejlar ut presentationerna. Ja, och om man vill ha den fri sammanhang så googlar man på ekosystemtjänster eller skogens ekosystemtjänster och väljer bilder. Då får man upp den. Och då kan jag ju i det sammanhanget säga att det också finns då motsvarande illustration har Hav och vatten har gjort det för, jag tror både hav och kanske limniska miljöer.
den har gjorts av Jordbruksverket tror jag, med jordbrukslandskapets ekosystemtjänster. Den har gjorts för staden och urbana områdets ekosystemtjänster och kanske ytterligare någon. Så det kan vara illustrationer om man vill använda i olika sammanhang och prata ekosystemtjänster. Så det är bra att veta. Men vi tror jag tackas för oss där, och vi finns i cyberrymden om man vill skriva någon fråga eller sådär, reflektioner. Och ni kommer få presentationerna från Länsstyrelsen i Blekinge som alldeles strax får dem från oss. Och vi får tacka för att ni var med och engagemanget och intressanta frågor och reflektioner. Tack så mycket. Roligt att ha allihop här och vara en... Ja. Önskar en fortsatt trevlig dag. Och videon kommer ju läggas någonstans också, ja. Så ni vet det. Japp. Tack, tack. Tack allihop. Tack allihop. Med bidrag från Europeiska unionens LIFE-program.